Den kommer. Ska vi ta en låt som handlar om liven igen? Fick vi också på begäran. Nu vet inte jag hur känsliga ni är om jag skulle dra en liten... Hur många är det som håller på med jakt här förresten? Där, och jägare, fy här. Det var en kille som... Ja. Det var en kille som blev bjuden på vad heter det? En jaktresa upp till Norrland. Jo. Jo. De säger så där uppe. Jo. Jo då. Han kom upp till Norrland och han de satt utan på ett pass och sen så skulle de jaga björn. Björnen kom rakt emot jag. Hur eller hur så sitter han där på sitt björnpass. Om en gång fanns det en älg. Eller björn. Den lilla förvillan. Trumpojken. Jo, hur eller hur? Så där fick han se björnen. Han brände av 4-5 skott. Och det bara... Björnen syntes inte till. Så han gick fram och kommer fram. Fanns ingen björn. Han var väck. Efter ett tag så känner han något som knackar på ryggen. Nu är det inte här riktigt sant kanske, men i alla fall. Då knackar björnen honom på ryggen och sen säger björnen: "Hej du, försöker du ta livet av mig?" Säger han. "Du har två saker att välja på, sånt. Antingen så slår jag ihjäl dig, eller också så får du dra ner byxorna och sen får ni tänka resten själva." Han var väldigt glad i livet, ska jag säga, så han drog ner brallan. Och han hade ganska ont när han gick därifrån. Och då åkte han ner till byn och sen köpte han en AK-4. Fyllde hela magasinet upp igen på samma pass, får se björnen och lägger hela magasinet bort där. Kommer fram, ingen älg, eller ingen björn. Efter ett tag så känner han någonting som knackar på ryggen. Och då... Det är så här... "Tjena grabben, du vet vad som gäller." "Ja, så." Han var hiphoppare. Ja, då åkte han ner till byn och till byns överskottslager och fick tag på en haubits. Åker upp igen och rensar hela dungen. Det finns inget kvar. Det är ett kalhygge. Kommer fram. Ingen älg. Eller björn. Efter ett tag så känner han björn.